Hallå? Hej Långben, jag ville bara att ni skulle veta att vi fortfarande letar efter tjusiga kläder till Mimmi. Bäst att ni skyndar er, Kajsa. Gästerna kommer alldeles strax. Ingen fara, Musse. Vi kommer att hinna till middagen. Kom hit, Kajsa, och hjälp mig rita min klädsel. Vi prövar med magentakritor. Åh, fint. Åh, det är verkligen unikt. Och jag har aldrig haft något liknande. Det är faktiskt nästan perfekt. Jag vet. Vad ser som glittriga stjärnor? Klänningen borde skina lika mycket som du. Annars passar den inte dig. Den kanske behöver något sorts mönster. Stjärnor. Studsfjädrar. Åh, jag har spinnande trianglar. Och kolla. Åh, det där kallar jag för tjusigt. Kanske lite för tjusigt. Tycker du att stjärnorna blev lite för mycket, eller? Det är jättefint, Kajsa. Men det känns inte som jag. Åh, det börjar kännas som att vi aldrig kommer att kunna hitta något tillräckligt speciellt till middagen. Ja, något som gör att det känns bra och som jag aldrig haft förut. Du var rätt, Mimmi. Det är för mycket. Såvida vi inte går ännu längre till yttre rymden. Och jag vet precis vem som kan hjälpa. Vem då? Marcian, Mimmi. Hennes stil är riktigt fräsig. Och vi måste ändå bjuda in henne och Marcian Musse till middagen. Häng på! Ja! Shops. Tack, Kalle. Tack, Musse. Tack än en gång, Kalle. Tack så mycket. Va? Tack, Kalle. Tack, Musse. Men! Pluto, jag visste att det var du. Jag tror det var matklockan. Nu är det officiellt lunchdags. Vem är det? Här var det pizza! Kanon! Nu blir festen perfekt! Pizza! Pizza! Här var det pizza! Goddag, väldige Petter! Här är dina pizzor! Nej, men tack så hjärtligt! Fyllningen ligger i huller om buller! Då blir det ingen perfekt fest! Kära nån! Samma sak hände med mina pizzor! Jaså? Ja! Min perfekta pizzafest blev inte alls perfekt. Men det kanske inte gör någonting. För jag fick komma till ett fantastiskt ställe. Och träffa fantastiska personer. Som du. Men du, Mimmi, jag tyckte inte det var så farligt att fyllningen blandades ihop på pizzorna. Kanske herr Petter vill smaka på en liten bit. Vilken jättemumsepizza! Åh, vilken lycka! Här var det pizza! Och pizzorna som vi hoppades, herr väldige Petter. Nej, de var godare! Och här är era pizzor. En med ost, en med salami och en vegetarisk. Tack hörni, nu är det bara en sak kvar. Den pizzan var smaskens! Nu kan vi allihop njuta av en inte helt perfekt pizzafest! Åh, vilket snofsigt ställe. Räkna hur många skedar det. Du, Lustig. Det är verkligen fint och tjusigt här. Tack, Kokolocka! Hejsan allesammans! Marcian, Musse och Mimmi. Kul att ni kunde komma. Alla är så otroligt fina! Detsamma, Marcian, Mimmi. Jag ville klä mig tjusigt till middagen. Och på tal om tjusigt! Strålande! Oj, Mimmi! Vad vacker du är! Tack så mycket, Musse. Det känns helt perfekt med prickigt. Det var precis det som alla andra kläder saknade. Nu förstår jag att bara för att jag har prickigt varje dag så betyder inte det att det är mindre speciellt eller tjusigt. Ja! Och nu är det dags för den tjusiga middagen. Ja, då äter vi. Jag är vrålhungrig. Typiskt. Har du fortfarande modesapparen? Jajamän! Då hjälper vi Kalle. Vad tänker du? Oj, så var han sus! Prenumerera för att se fler videor och titta på Disney Junior för att få se alla dina favoritserier.